Idag ska jag förevisa hur man sätter upp en fågel, folk eller fågelgård. Inköp igen och fix för 159 kronor, men det kan det vara värt för den är ju jättefint. Fågelholk där och en liten röd stuga med staket och fönster, skorsten och en liten stege på baksidan och ytterligare ett fönster. Nu ska vi se hur långt det här det går. Ja, först så ska jag försöka hitta något lämpligt material och nu har jag funnit att denna kan vara någonting. Det är ju liksom många moment innan man kommer dit hän. För nu måste jag planera att nu måste jag göra en liten skåra här så jag kan få ner den i mark. Men Nissan han är klurig. Han har gjort det där alla redan. En liten spets här. Jaha. Det var ett jävla äventyr bara det där. För det här bordet det bara trillade ner och slog mig på tårna. Liksom en liten platta här. Som den här jävla fågelholken den kan stå på, annars så trillar det ju ner. Och då är alla... Jaha, nu har jag sågat till den här en bräda. Och sen har jag borrat då tre hål här. Ett hål så jag kan sätta i stolpen och två hål så jag kan sätta fast själva fågelholken. Och här har vi musik under arbetet. Det underlättar det hårda arbetet. Sedan mitt i alltihopa så måste man ju äta lite grann. Det är nästan på sig att tycka att det är smör, ost och sill. Men jag har lite sill och ägg och surkål och lite skinka. Ja, sa jag surkål, men den är där. Och sen så lite nyponsoppa. Det är ju arbetsamt det här med att jobba. Jag tror jag ska bli pensionär. Nu har jag hållit på en hel timme. Och klockan hon är 9 nu. Det är tungt att bära brädan. Nu är det stora beslut. För att det ska gå lite fortare så har jag tagit fram en slägga här. Nu är det stora beslut att ta här. För jag ska sätta den här stolpen. Enligt expertisen så skulle jag sätta den här framför fönstret. Och då kanske det blir bra att det där. Kanske det kan vara något. Ska jag slå mig slägga här? Det är tomt och jävligt. Hur ska det här bli? Det är ett jävla tid att bli det här. Holkar har alltid varit i skogen när jag ska. Det gäller för stegen att stå bra. Annars så dråsar jag väl ner. Jaha, då är det stora grejer på gång här. Ja. Nu. Oj, oj. Ja, det går ju bra det här. Nu gäller det att slå sig på tummen. Du, här kan nog fasiken havsörna. Bra. Oj, oj. Och får nog använda båda. Det var ju lite snett, men det får jag rätta till. Ja. Ja, det blir ju inte riktigt som jag hade tänkt mig. Kontrollera om den står rakt ner så här. Ja. Något sån här i alla fall. Annars så kan ju... Pippisarna blir yra i mössan om det står rakt.
mitt uppe i alltihopa så ska man ju tvätta. Ett jävla som man ska ha. Men det luktar ju så gott sen när man ska använda det. Det är något speciellt när man får hänga ut tvätten på toppen. Nu är nästa moment att skruva fast den här plattan. Ja men du, det är strålande. Behöver ni några yrkeshantverkare så kan ni komma till mig. Men jag är dyr. På ögonblicket och se hur det här kommer att te sig. Hej då! Så. Den ska nog vara lite mer så. Eller rättare sagt, sådär. Som tur är så har jag fått lite hjälp här idag. Alltså, fåglarna? Ja. Det är bra för det underlättar lite. Ja. Ja, här har vi en stor medhjälpare. Han sprang den där. Han har bråttom, för det ska jobbas hårt. Ja, men inte så jävla tokigt ändå. Tulpanerna skymmer den stora stången. Ja, men du, det blir fint det du, Nisse, och sitta och titta på småfåglar sen. När det blir vinter och kallt. Ja, det tog nästan på 2 timmar för att få upp den här fågelholken eller fågelbordet. Men nu ser ni hur jag har gjort i alla fall.